Louis snurrar vidare. Han har inte riktigt att göra som han ville från kanten eller inte. Jag misstänker att det inte var fallet. Att det var Ola Nordström som hade lite problem med startbanan. Det är han att passera. Så ska vi se om vi får in Louis också. Louis får se när ledningen passerat uttagningen. Alldeles nu. Ola Nordström går efter trädrum medan Louis går ut. Går in i depån, precis som det tänkt. Louis i ledningen in i depån, jagar Ola Nordström. Ola Nordström har redan varit med tankat. Ola Nordström flippar aldrig sina tunnor, men han har tur kommer ut på rakan. Ja, vi ser, jag misstänker att Louis har kommit ut på en nya igen. Louis får se in i betongkurvan. Rätt följer Ola Nordström. Ola Nordström hade chansen att köra förbi, men Louis får snabba tankningar och Ola Nordström gjorde en liten roll alldeles innan bro. Han hade dock tur och hamnade på alla 4 direkt. Tappade inte mycket mer än någon sekund. Nu får Sten inne. Hon har sekunden snabbare tankningar än Ola. Och det är viktigt i det här läget. Det kommer 3 sekunder. Nu får Sten kommer i stora dubbelhoppet. Träffar igenom just nu. Tredjeplatsen har vi fortfarande Peter Alkama. Han har, ska vi se, 16-17 sekunder upp. Ola Nordström på andra platsen. Och fjärdeplatsen har vi Patrik Mattsson. Femteplatsen har vi Fredrik Aronsson. Sjätteplatsen Per Lind. Sjätteplatsen Victor Johansson. Åttondeplats Mikael Larsson. Niondeplats Mikael Hugström. Och tyvärr så har vi inte sett Anton Josefsson på banan på länge. Vi har sett 17 minuter. Och Mattsson på fjärde plats har 28 sekunder upp. Vi hade nog Aronsson inne för chansen eventuellt. Inte lätt att känna igen alla delar hela tiden. Ledningen går ut på rakan här. Nu ska man få ut på rakan där. Det är bil. Nästa land. Lite blått idag. Framför sig har han lite trafik i form av Robert Johansson, tror jag. Han ligger på 8:e plats för närvarande. Nu ska det bli för utsläpp. Väldigt mycket kurvan längst upp. Sen hade vi nu Louis på taket, tycker jag mig se. Ja, det höll ändå. Louis fick också lite problem. Det tog 2,9 sekunder. Louis gjorde 43 sekunders varv. Nu är 42, så att ibland är man tur. Och så ihop sig. Så varför man fortfarande på en egen tredje plats 15 sekunder upp i täten. Följet av Patrik Mattsson. På en fjärde plats och också har en bit upp till Peter. På femte plats Per Lind. Jagad av Fredrik Aronsson på en sjätte plats. Det skulle vara 1,3 sekunder. Per Lind och Aronsson borde vara på vänster på banan någonstans. Det är den som tar dubbelhoppet längst bort just nu. Linjen vita civil, passerar utgången där, så följer Fredrik Aronsson, grönt för Aronsson. Här Lind ut på raksträckan där. Fredrik Aronsson. Därefter, det följer 2,5 sekunder, det handlar om 50 och 60 plats. Här Lind på en 50 plats, Fredrik Aronsson på en 60 plats. Linjen blir 50 för Lind och Fredrik Aronsson. Mikael Larsson har ju en egen lucka på 7:e plats. Robert Johansson har en egen lucka på 8:e plats. Mikael Hugström har en liten egen lucka på 9:e plats. Och Anton Josefsson tror jag har brutit. Vi har kört 20 minuter. Alltså 25 minuter kvar att köra. Inte riktigt hälften än.
Ola Nordström har nu passerat Louis Forsén. Den sista varvningen, så får det se ut i verkligheten på banan. Det ser absolut ut som Ola Nordström är framför, upp på träbron där. Skiljer 2 sekunder senast. Efter skiljer nästan 3 sekunder nu, inte riktigt. Ola Nordström lägger ut på rakan där. Nummer 7 sekunder ut på rakan där. Och mellan sig har de lite Häckström på en 9:e plats. Forsén har blivit för utsläpp utav Häggi. Nu har vi kört 21 minuter snart. Nu har vi tankningar igen. Vi ser det som mycket Nordström och Olsén. Ola Nordström passerat uttagningen nu. Vi ser Olsén 3,2 sekunder efter. Nordström kör vidare. Olsén kör vidare. Ola Nordström går mot varvningen och så Fredrik Aronsson som ligger emellan och sen har vi Louis Forsén på en andra plats. Och det skiljer just nu 3,5 sekunder. Ska vi se om det blir några tankningar eller inte. Nej. Båda kör vidare. Ledarbilen, betongkurvan. Ola Nordström först på väg ut. Louis Forsén ut på betongkurvan där. Ingen trafik emellan. 9,1 sekunder i sista passeringen. Peter Wartman har fortsatt att köra sin egen lucka 17 sekunder upp. Peter Wartman har fått en tredjeplats. Patrik Mattsson på en 4:e plats. 46 sekunder upp till Peter Wartman. Vi har Per Lind på en 5:e plats. Han är ett varv efter Patrik Mattsson på 5:e platsen där. Han har fajtat sin Fredrik Aronsson. Den ligger här till här på samma varv. Det är 56:e plats. Mikael Larsson har en egen lucka på en 7:e plats. Robert Johansson har en egen lucka på en 8:e plats. På 9:e plats har vi Mikael Häckström. Ola Nordström i mitten på banan. Jag tror eventuellt Nordström på en tankning.